Då var det dags för avsnitt 6 i vår söljetong. Idag ska vi prata snäckor. Men först följer vi upp vad som hänt sen sist. Och det är inte mycket, så det går fort. Vi har uppgraderat ljuset och i förra avsnittet så mätte jag KH. Och då upptäckte jag att KH var nere på 6. KH var alltså väldigt lågt. Så jag dubblade dosen av min dosering, Tropic Marine All for Reef. Och idag mätte jag det, nästan en månad senare, eller vad det blir. Och KH är idag 7. Så det har ökat upp KH, men jag behöver nog öka dosen ytterligare. Antagligen får jag koncentrera lösningen lite mer, för det blir så väldigt mycket vätska att dosera varje tillfälle annars. Men det är väl bara att lösa. Positivt är ju att det förbrukas. Jag tror att det är mer kalkalger än vanligt i akvariet. Och stenkorallerna ser fortfarande bra ut. Men vi går över till dagens ämne som blir snäckor den här gången. Jag gillar snäckor. Jag gillar alla smådjur i akvariet. Det är det som är. Det är det som drar mig in i hobbyn. Småkrypen. Och jag har ett helt gäng snäckor i akvariet. Jag trodde jag inte hade så många, men sen när man inventerar inför videon så upptäcker man mängden. Och den, jag vet inte om jag gillar dem mest, men mest användbara tycker jag är Trochus. De har jag 3 av, tror jag. Kan vara plus minus en. De är fina, de har ju sådana här turbaner, blir lagom stora, rör sig väldigt snabbt vid vissa tillfällen. Och har de här coola små, ser ut som en ninjastjärna något lite underifrån ibland. Ja, de är fräcka. De kan föröka sig i akvarier. Jag har lyckats föröka dem i ett annat akvarium. Inte medvetet, de förökar sig själva. Så, som vanligt. Men här har de aldrig förökat sig tyvärr. En kompis sa att hans trockus förökar sig om han gjorde vattenbyte med kallt vatten. Det kan ju vara något att testa. Får överväga den saken. Det hade varit jättekul att få dem att föröka sig mer, som har haft ett stort gäng, så kunde jag fördela dem över mina andra akvarier. Och andra arbetshästen i mina akvarier här är några jag kallar för skålsnäckor. Det är troligtvis en art av nerita. Och de hänger mest på mina rutor. Och jag är så dålig på att skrapa rutorna, så ja, vem kan klandra dem? Men de är väldigt effektiva i alla fall. Jag ska försöka skrapa rutorna mer så att de tvingas söka sig till stenarna istället och gnaga på dem. Men de är schyssta. De ser rätt coola ut. De har små roliga snablar och roliga ögon om man tittar på dem i rätt vinkel. Så de är också en favorit. De har aldrig hört talas om att de förökat sig. De har definitivt inte förökat sig i mitt akvarium. Sen har jag ett rätt stort gäng pyttesmå snäckor som varierar från någon millimeter och upp till en halv centimeter. Kanske riktiga bjässar blir kanske 1 centimeter i omkrets på skalet. Men det är ovanligt här hos mig. Utan de flesta är små, cirka 5 millimeter breda. De förökar sig bra i mitt akvarium. Främst ser jag dem på natten. Här är de inte särskilt dagaktiva, eller de gömmer sig i alla fall på dagarna. Men de är fräcka. Jag vet inte hur stor nytta de gör, men jag är så glad över att de förökar sig själva och att populationen växer. Så jag tycker de är väldigt trevligt tillskott. Jag har någon pytteliten snäcka till. Jag vet inte om det är också kolonister, bara att de är pyttesmå, eller om det är en helt annan art. De har jag ingen videoklipp av här tyvärr. Och på tal om ingen videoklipp så har jag ännu en art av snäcka som också är någon sorts skålsnäckor. De har jag inte heller på video här. De lever, i det här akvariet så lever de främst i min skummare. Jag vet inte varför, de bor nästan bara där, men det gör de. Jag har dem i andra akvarier och där kan man se dem lite överallt. Men här ser man dem bara i skummaren. De är vita och jättehårda och sitter väldigt hårt fast. Men de går och pillar loss med en skrapa eller nagel. Och de förökar sig själva också. Och de, troligtvis är de algätare, men jag vet inte vad de äter i skummaren hos mig. För där finns det inte mycket alger. Det finns mycket alger utanpå skummaren, men inte inuti. Och sen har jag en annan sort här som jag köpte på Cyklidhuset. Göran i Lerum.
Han hade dem i ett akvarium som, där de förökar sig hejvilt. Han fick mängder av dem och han kallar dem för miniturbus. Jag vet inte riktigt vad det är för art. Jag kallar dem också miniturbus. De ser ut lite som sådana här mexikanska turbosnäckor, fast de blir inte särskilt stora. De är kanske upp till 1,5 cm över skalet. Jag hoppas de förökar sig här i. Jag har spritt ut dem i flera akvarium. Och jag är ganska säker på att de förökar sig i något av dem i alla fall. Förhoppningen är att de ska föröka sig i alla ihop akvarierna. Det hade varit trevligt, för de ser ju skitfräcka ut. Och de tycker jag om. Och sen har jag en sista här. Det är några små vita prickar, små vita kupoler som dyker upp i akvariet titt som tätt. Och jag vet inte vad det är för något. Jag ser inget liv i själva kupolen. En del säger att det är ägg. Det kanske det är. Undrar vem som lägger dem i så fall. Jag har dem i flera av akvarierna. Jag har en vän som har sådana. Han påstår att han sett dem röra sig. Men jag tror han behöver hjälp. Eller något, den stackaren. Jag har aldrig sett dem röra sig. Utan jag tror nog mer på att det är någon sorts ägg. Men jag vet inte vart ifrån de kommer. Det skulle kunna vara så att de rör sig. De dyker upp väldigt, väldigt fort i vissa fall. Kan komma efter en dag. Jag har ingen aning om var de kommit ifrån. Väldigt märkliga. Och vi avrundar mina snäckor i det här akvariet med en sort. Jag inte vet om den finns kvar. Men jag ska klippa in lite video från en från mitt akvarium här bredvid. Kallvattensakvariet. För det här är nasariussnäckor. Men det är inte köpta i någon butik. Utan jag grävt upp dem själv på västkusten. Jag grävde upp ett gäng förra året. Och de levde länge i akvariet. Jag har sett dem i år, men inte så många. Jag slängde i onödigt många av dem. Men det blev lite dumt när de var snäckor. Och så tog man jättemånga. Mer än man behövde gjort. Jag hade räckt att ta 6-10 stycken. Jag tog nog 20-25. Men de klarade sig länge och betade i akvariet. Jag tror inte jag hade tillräckligt med mat för dem bara. De är ju rovdjur i grund och botten och de vill nog ha lite köttigare foder och sånt. Jag matar ju mest med pellets här i och det käkar fiskarna upp så snabbt så det blir inte så mycket kvar för alla små rovdjur i sanden och sånt att äta. Jag har ju för ett stort gäng borstmaskar också, de dyker ju upp på natten så de hittar ju bevisligen någonting att äta. Men jag vet inte riktigt vad det är. Men i övrigt så rullar akvariet här hemma på bra. Jag ägnar inte jättemycket tid åt det, men jag får stötta upp KH. Min kolkälla är slut och jag funderar på att blanda en enkel kolkälla med bara ättika den här gången. För det är så tråkigt att gå och köpa vodka. Ättikan är något billigare. Jag använder så lite kolkälla så jag tror inte det gör någon större skillnad. Egentligen borde jag försöka sluta med den igen, men jag har fortfarande ett gäng algtussar i akvariet. Och förra gången jag slutade med kolkälla så växte de till sig mer. Så jag litar inte helt på att jag är klar med utan kolkällan. Så jag har blandat till en ny dos där och kollat över min All for Reef-dosering. Men utöver det så önskar jag hej då till nästa gång, så får vi se vad vi hittar på för ämne då. Tack och hej!